För 2 år sedan då gjorde vi videon Vilka fiskar lever under en brygga. Den videon har fått över 500 000 visningar. Där har vi. Äntligen något kul. Första gäddan. Nu har jag och Sara bestämt att vi ska prova det här igen, för det är ju så grymt spännande att se vad som försiggår under ytan. Planen är att vi ska fira ner dessa speciella riggar på spännande platser och sen ska vi få spela in en stund. Under tiden vi väntar så kommer vi såklart underhålla er med lite vanligt fiske. Jag har fisk! Har du också? Ja, kolla! Vi tipsar om väskor, tackel och även hur man knyter dropshot-riggar. Sist men inte minst så ska vi kolla på videon och se vad som försiggår där nere. Nej. Ser du vad jag ser? Men att den är där precis efter han har badat? Vi har noga valt ut 3 stycken ställen som vi tycker ser riktigt spännande ut. En vägbro som klyver en stor sjö till 2 stycken mindre sjöar. En klassisk badbrygga i ett åsystem och en träbro som går över en liten kanal i en större stad. För vi har ju faktiskt sett att ni har kommenterat det. För att det här ska funka så har vi byggt speciella riggar. De består av tallriksankare från Biltema som väger 5 kilo. Sen har vi 2 stycken GoPro-kameror som vi har satt fast med massa fluorkarbon för att de ska sitta stadigt. Nu kör vi! Sjön som är här bakom oss, den är klyvd i tu av en väg. Och mitt på vägen här, där är det en bro som är liksom tillflöde mellan sjöarna då, som är samma sjö. Men jag tänker, vid den här bron, här måste det ju cirkulera mycket fisk fram och tillbaka, eller vad tror du? Ja, alltså fiskarna vill väl liksom upptäcka vad som finns på andra sidan. Exakt, för den här sjön, den skiljer sig väldigt mycket, så ena sidan den är djupare och sen andra sidan är bara näckrosor, grunt och sump. Och det gillar ju fiskar, men de kanske inte alltid vill stå i sumpen. Här kommer vi alltså sätta ner 2 stycken av våra mästerverk som vi har gjort här. Och den ena har liksom dubbelmontage, så man kan se nästan till allting vad som sker runt den här, och den andra har en enkel kamera, och vi kommer sätta dem på varsina sidor av bron för att täcka så mycket som möjligt och se vad som kommer simma förbi. Jag börjar lägga i det här dubbelmontaget, och broar de är ju ofta på vägar så man får vara lite försiktig här, det kommer lastbilar och bilar och sånt. Men just nu är ingen här, så nu skyndar vi oss och sänker ner den. Jag kan inte bärga mig alltså. Det kommer komma en stor gris och äta upp hela skiten här. Alltså, jag har aldrig sett något liknande. Jag har aldrig sett någon göra en sån här grej innan. Dubbelrigg. Du får ta patent, Edvin. Ja, men det får bli patent alltså. Kolla vad coolt det här är alltså. Vi sänker ner. Undrar hur djupt det är här. Det går där 10 meter. Det vore inte så jäkla bra. Sänker vi ner. Nu är de nere. Du, jag tror det är perfekt djup här. Det verkar vara typ 1,5 meter kanske. Det gäller bara att lägga den. Så man känner efter att det inte är på en sten eller något sånt. Men där, jag tror faktiskt det blir riktigt bra där. Nu ska vi stoppa i den andra. Frågan är vilket håll vi ska försöka rikta kameran åt. Jag tror mot sumpen alltså. Ja. Sumpen är det som ger resultaten då. Nu räcker vi och så ska vi se vilka sumpfiskar som står här. Intressant att se sumpen underifrån, Edvin. Nu kommer en bil alltså, du får fira på nu. Ja, det är bra djup här alltså, jäklar. Jag vet liksom inte hur man ska knyta det här på bästa sätt. Kör 2 kärringknutar. Det är den som levererar. Så! Alla kameror är i! Jag är så taggad på att kolla på det här sen och se vad som gömmer sig här under. Medan kamerorna ligger i nu och bara samlar upp stekhett material så kan inte vi bara stå här och vänta. Vi har ju såklart med oss fiskespön. Måste ju fiska lite också. Se om det är någon fisk som vi nappar här. Tänk om vi kastar det ut. Kommer en stor abborre liksom och hugger framför kameran. Man vet ju aldrig. Så därför tänker jag sätter på en sån här liten monkey ned här med 3,5 gram skalle. Så jag kan fiska så här långsamt. Kanske framför kameran om jag kan pricka den. Vi ska se här. Hur många kameror lyckas jag kroka nu när jag ska fiska här? Det är det som är frågan nu. Eller jag får på en skitstor abborre eller någonting så kommer den att dra runt linan eller något. Det har inte förvånat mig. Det är ju spännande ju. Det är ju som en djuphåla precis under bron här. Om vi inte får några abborre... Ja, fisk! Nej! Jag hade den! Jo! Precis vid kameran! Under bron! Ja, under bron! Vid kameran på Ned där. Du, alltså har vi tur nu Sara, då har jag fått med det här på kameran alltså. Det här har varit helt sjukt ju. Ja, det är inte omöjligt. Det kanske är ett abborrenäste där under så att alla abborrar bara bor där. Alltså det kommer ju visa sig på kameran. Det kommer ju där. De gillar ju tak över huvudet, så mycket vet man ju. Ja. Oh! Jag fick en! Yes. Jag fick en! Jag också en! Har du också en? Jag också en! Ja, men vad dubbelhugg jag är. Alltså vad? Dubbelhugg!
Men va? Nej, det släppte! Jag hoppas inte det här var svaret på vilka grisar som lever under en bro. För det här var ju inte jättegrisiga, alltså det här var ganska liten tusenbröderabborre. Men vi vet att det går fisk under bron i alla fall där vi har kamerorna nu. Det är bara frågan hur stora fiskar går det, så vill nappa. Går det andra arter, sutare, kanske vitfiskar stora? Vi har ett litet S i rockar med Sara som inte jag har berättat för dig än, som vi kanske ska ta till snart. Spännande! Hemliga gula hinken med mäsk, alltså fiskmat som man kan locka in fisken med till vitfisk då. Så jag tänker, vi kramar till några sådana mäskbollar här, slänger i närheten av kameran, så kanske vi kan locka till ännu mer fisk, om nu inte fisken redan är där, det vet vi inte. Men för ja, lite wildcard sådär. Du är kungen på att göra bollar ju. Alltså mäskbollar är jag kungen på. Jag är kungen på att använda sådana här slangbällar som jag gjorde en gång, men det här... Det är helt sjukt, Tobbe tvingade mig att använda en slangbälla för att få ut dem långt. Men som tur är behöver vi inte få ut dem så långt här, utan vi är ganska nära bron. Så det är skönt. Det är ju precisionsarbete, men då stoppar vi ner dem. Ja, helt perfekt. Nope. Helt perfekt. Hoppas vi på lite vitfisk och typ feta sutar eller någonting. Det hade varit sjukt kul. Jag hade en igen. De busar med mig bara. Oh, jävlar! Jag hade med en enda uppe. De lär ju simma framför kameran och undrar vad det är. Nu när jag fått ett par fiskar på Ned här så tänkte jag byta och knyta upp en dropshot-rigg. Det är ganska många av er som frågat hur jag knyter mina dropshot-riggar, och vet man inte ens vad dropshot är, då kommer du garanterat lära dig någonting som du kommer att ha nytta av. Vi börjar med lite flåkarbon, 0,29 mm tycker jag är lagom. Så då drar man ut ungefär en meter brukar jag köra med. Klipp man av där. Så nu har vi en meter flåkarbonlina. Då behöver vi en krok också till den här riggen. Så här ser dropshot-kroken ut. Ser ut som en typ vanlig metkrok, fast lite större och lite vidare gap här. Så då bara trär man igenom flåkarbonlinan här. Drar den ungefär till mitten, så man har 50 cm lina på varje ställe. Nu ligger linan mitt på kroken här, och det är här det lilla kruxet kommer. Det är många frågor efter hur man gör. Då gör man så att man lägger över ena linan på den andra, så det blir en ögla. När man har gjort den här öglan så tvinnar man någon av linändarna, spelar ingen roll vilken, genom öglan cirka 5 gånger. Så, nu ser det ut så här. Nu har vi kroken hängandes här på en ögla som är tvinnad. Så nu gör jag så här att jag håller i kroken, och sen mitt på tvinningen här tar jag tag med två fingertoppar och drar lite. Så kommer det komma upp en ögla här. Där. Då tar du den här dropshot-kroken och stoppar igenom kroken. Men inte hela kroken, utan på skaftet ska den ligga, som ni gör nu. Och sen drar du ihop de här linändarna samtidigt. Jag kan det med att knyta ibland alltså. Vad många fel när de knyter den här är att den här linöglen glider utanför krokskaftet. Och då hänger inte kroken som den ska, så det är en viktig detalj som man kan misslyckas med. Sen är det bara att dra åt i varje ände här. Hårt! Och nu ser ni, nu står kroken ut så här. Så kallad dropshot. Nu när kroken hänger på linan här så är den viktlös. Det här går inte att fiska med, det behöver en vikt också. Och den ska hänga en bit ner på den här linan som går under till från krokspetsen. Så då väljer man, jag brukar ta ungefär 30 cm brukar jag ta. Så tar jag upp en sån här vikt ur min låda här, jag har en viktlåda. Sen är det bara att trä in linan i den här lilla klämöglan som sitter längst uppe på dropshot-sänket. Och så är det bara att göra så här. Man bara drar till lite, så fastnar den. Så knyter man en dropshot-rigg och nu är den egentligen klar. Det är bara att sätta på valfritt dropshot-bete här och köra. Nu när jag knutit upp den här riggen så måste jag ju såklart prova den framför kameran också och se om det är några borrar som är nyfikna på den. Ned funkade ju så att jag skulle kunna tippa på att även dropshot kommer göra jobbet här. Jag hade på något. De är här nere och är nyfikna. Men de bara håller på att pilla känns det som. Vart är våra brogrisar? Nu har kamerorna legat i ett bra tag under bron, så nu är det dags att plocka upp dem och så kommer vi åka till nästa ställe. Det här är jag riktigt spänd på. Det här är en lång badbrygga som är ett vattensystem där jag verkligen tror att det kan gå stora fiskar. Och vi har faktiskt varit lite busiga här. Vi har slängt i lite mäsk i förtid.
Så att ja, vi slängde i 3 mäskbollar där och nu ska vi sänka ner kamerorna här vid bryggan. Och se om det går någon gammelgädda under bryggan där. Om man kollar väldigt noga här nu så ser jag att det bara kokar med småfisk i ytan. Precis där vi ska sänka ner kamerorna. Ja, alltså det är sjukt kul. Jag står med de här kamerorna som mina bebisar. Det känns som att så här, ja, de är redo för att sänkas ner. Nu klev vi ut på T-korsningen här på bryggan. Och då kommer vi väldigt nära den här fina lilla glesvassen som är här bakom. Så jag ska försöka lägga kameran precis mellan bryggan och vassen här. För där tror jag det kan stryka stora grisar alltså. Så tror jag. Det är inte så lätt att få kameran perfekt där nere. Det var ju dykning förbjuden. Jag dyker inte i, Edvin. Ja, men det är på gränsen kan jag säga. Man vill ju ha en ännu lite mer mot vassen. Ja, jag vet. Kämpa. Där. Han är het där. Han är riktigt het där. Det är lite rödare vatten här tror jag, så att det kommer inte vara exakt lika klart som på det andra stället. Men det är faktiskt så att om vattnet är lite grumligare så är det liksom, jag tror det är mer fisk då på grunt vatten. Så det här hoppas vi på. Medan vi väntar på att massa fiskar ska simma förbi så har vi turen att ha en båt här som vi får låna. Så vi kan faktiskt åka ut och fiska medan vi väntar på att kamerorna ska få massa feta fiskar på sig. Back to basic här. Liten roddbåt med åror. Det här ser spännande ut. Perfekt tidsfördriv när man väntar på kamerorna ju. Men nu kommer vi typ åka över kamerorna här med båten. Jag vet, jag såg det. Ja, vi kommer åka över nu. Du ser, det är tajt med vassen och bryggan här. Det är alltså exakt under här ligger kameran. Ja. Man kommer se värsta skuggan nu. Jag tror vi skulle kunna börja precis här utanför. Ja. Det ser hett ut. Det är lite näckrosor här. Lite vass. Det här känns ju riktigt hett att vara ute på vattnet i en båt. Vilken lyxig dag det här blev. Får man börja fiska? Kör! Kamerorna ligger i och gör jobbet. Ja. Sitt fiska här. Är man så lat? Skönt. Här tror jag borrarna äter baby lobsters. Helt klart. Nu ska jag nedda upp en stor abborre här. Alltså det är bra djupa kanter här. Det är stört. Jättedjupt intill liksom, ända in till kanten. Ja, oj, fisk! Nej. Neddalinen, crawfish eater alltså. Det kände jag bra kan jag säga. Mm. Jag grisar ju på idag. Det är Ned de vill ha, du kanske med ska byta till Ned Sara. Ja, det verkar som att det funkar. Ja, jädda! Stor också! En liten jädda! Det är så stor jädda så jag kan bärsla. Men. Nämen! Helt sjö för stora gädda. Hoppas vi får större gädda än så här på kameran alltså. Jag hoppas verkligen det. Aktiv fisk i alla fall. Mm. Och tydligen kräftätare också. Det kan man ju vara om man är så här liten gädda. För att känna de här riktigt små huggen man kan få när man fiskar med Ned så gillar jag att köra med en så lätt rulle som man kan och så lättvevad rulle som man kan. Det är extra viktigt. Jag har provat många rullar med den här Shimano Vanford 2000 storlek. Den är verkligen optimal till Ned-fisket, för då kan du hela tiden följa med betet när du rycker fram det och ha full kontroll, känna minsta pill. Nu är det dags att plocka upp kamerorna efter våran lilla fina fisketur vi hade här i den här sjön. Jag fick aldrig någon fisk, men vet du vad, idag struntar jag i det för jag vill hellre se fisken på kamerorna. Det är ju det som är huvudsaken, fisket är bara plus liksom. Se om den har batteri kvar i grejerna. Tror att... Lever de? Nej, jag tror att båda... Det är dead alltså. Båda är döda, då har du maximerat på de här. Ja, det är ju... maxat. Ja, det är det. Nu är gamla bryggmonstret avklarat, hoppas vi i alla fall. Nu vidare till nästa ställe som kommer vara riktigt spännande jämfört med det här. Cirka 1 timme och 20 minuters bilresa framför oss här. Jag kan säga så mycket som att vattnet kommer vara ganska mycket klarare på det här stället i alla fall. Får ni en ledtråd. Det är en ganska stor stad också. Det är på spåret här nu, vart är vi på väg liksom. Så kommentera alltså. Stockholm, Uppsala. Nej, det är bara sumt där. Slita i de där riggarna, det tar ju på krafterna. Så ett litet avbrott här, det är liksom fördel när man fiskar i en lite större stad. Det är perfekt ju. Ja. Måste ändå säga att jag känner lite effekt av att sitta i den här soffan alltså. Jag har ju hänt ett och annat i den här soffan kan jag säga. Jag får lite så här blixtrar, det är så här memories som kommer tillbaka nu. Svarten börjar tvättas. Åh, åh! Hämta något, hjälp! Nej, fan, hör känns att svimma. Men jag beställde ju en överraskning till dig, Sara, så du får se vad det är när det kommer in sen. Sluta! Ja, då kommer jag springa ut härifrån, hoppa i vattnet och simma härifrån. Men så inte att det var något dåligt. Jaha, det kanske är något bra, vad vet jag. Maten är serverad. Äntligen, det här behövde vi.
Just nu lever jag i min barndomsdröm, för nyhet på Bastard Burgers är chicken nuggets. Och säg en person som inte gillar chicken nuggets. Det här var exakt vad jag behövde nu. Det kan inte bli bättre. Mm. Var den god, eller? Det går inte ens att jämföra med dem man fick i skolan. Oh my god. Tror det eller ej, men vi är Jönköping City. Eller kan man säga City? Vi står på en träbro mitt ute i sumpan. Men det ligger i Jönköping. Det ligger i Jönköping. Och det är det som är så sjukt, för jag har aldrig varit här. Jag är ändå liksom uppväxt ganska nära Jönköping, men det här stället har jag aldrig varit. Det är liksom en fin liten kanal mellan två sjöar som är connectad med Vättern. Och där vet ju alla att det finns stora fiskar och typ alla fiskarter. Vi slänger in en mäskboll också kanske, ifall det lockar till sig något. Jag tycker typ det. Det kostar inget att slänga in mäsk. Nej, så vi gör det. Fast vi har ju redan köpt mäsket. Men det kostar lite majs. Det kostar ju mäsk. Startar vi GoPro:n? Jag tror att det här ser väldigt sutarvänligt ut. Det vore coolt om det simmar förbi ett stim med typ stora sutar eller någonting. Han går under träbron. Vad är det för djup här då? Ganska djupt. Där är botten. Åh! Oh, perfekt. Det är sump! Den bara åker ner. Alltså den bara sjunker typ. Nej! Tänk om den sjunker ner så att kameran är under sumpen. Ja, det får vi se. Nu sänker vi ner det här dubbelmontaget så vi kan se åt alla håll och vinklar. Det är träningspass det här. Det är helt, alltså... Jag kommer att sluta mina armar imorgon. Vi får ju hoppas att det blir något kul att se sen. För vi har inte tjuvtittat någonting. Vi har ingen aning om vad vi har att se. Nu har vi slängt i lite mäskbollar. Och ja, för att få driva tiden så tycker jag att vi tar några fiskekast. Varför inte liksom? Det här måste jag ändå säga känns lite konstigt. Det är faktiskt lite fisk i ytan. Och kolla, det var massor små fisk där jag kastade. Nej. Jo, de flyger upp i luften så här. Då måste ju finnas rovfisk här. Det här var ju bland det finaste stället jag fiskar på idag i alla fall. Det är mycket gräs och växtlighet. Och jag har fisk! Jag har fisk! Ja, kolla! Nej, du släppte! Jag bommade en abborre, jag tappade den i vattnet. Det gäller att inte sluta fiska, det är det som... Det är det som är... Det gäller för abborren att inte sluta åka förbi kameran. Men jag hoppas det, alltså då vet vi att det står fisk här. Så då kan vi hoppas att vi ser dem på kamerorna. Nu tror jag kamerorna har legat i fullt tillräckligt länge på den här bron också. Så nu har vi tillräckligt med material från träbron. Det ska bli spännande att se. Ja, vi var upp här nu. Hissa upp. Vi var upp. Jag önskar man hade vinsch typ. Ja, jag önskar det alltså. Stopp, stopp, stopp. Nu är sommaren över och man får äntligen börja tänka på julen. Precis som förra året så har vi en kanal gratis julkalender som är full med grymma och exklusiva grejer utvalda av oss. Och i en av kalendrarna så finns det även en guldbiljett där du och en kompis får en hel fiskedag med Team Galant. Förboka din kalender på länken i beskrivningen. Nu har vi kommit hem till Edvin och vi har tankat in materialet. Det är dags nu att se vad som faktiskt gömmer sig under de här ställena där vi har sänkt ner kamerorna. Och jag kan typ inte bärga mig, alltså jag är riktigt spänd på vad det egentligen kan vara som har kommit förbi här. Mm. Man är lite nervös. Ja, jag är jättenervös, alltså det här ska bli så jäkla häftigt. Ja, alltså, Frågan är om du är med. Alltså, grejen är så här, det här kan bli flipp eller flopp, man vet ju inte. Flipp eller flopp. Och det kommer visa sig inom de närmsta minuterna. Det här är vägbrokameran, det är den vi sänkte ner under vägbron som ni säkert minns. Jag har ganska stora förhoppningar på den här. Alltså grejen är att det dundrar ju så mycket bilar på den där bron. Sant, så jag tänker alltså. Borde inte fiska, alltså hör inte, det måste burra hela vattnet. Ja. Då åker ju lastbilar och bilar och allting så det ska bli spännande att se om det påverkar fiskarna där ja, under. Ja, man vet ju inte. Nej. Det är därför vi gör det här, för att vi inte ens vet själva. Mm. Här sänker vi ner kameran. Ja. Mm. Ja, ganska klart vatten ändå. Faktiskt. Oj, ser du? Näckrosor och sten. Hett. Oj, oh, kolla. Det bara bösar upp när man släpper ner ankaret här. Ja, det ser hett ut. Ja, det ser riktigt hett ut. Jajamän. Första rörelsetecknet. Det är ett stim av någonting. Uppe i hörnet. Men första karl. Det här är som ett akvarium. Hur mycket som helst ju. Oh my god, ska jag vara helt ärlig, trodde jag inte det skulle vara så här. En borre va? En borre. Ja, det är en borre. En liten borre. Det är en abborre. Ja, alltså första stället, jag har kollat det ett par minuter bara här. Det bara kryllar av mört och en liten borre. Ja, det, en liten borre. Det är ett akvarium. Men nu försvann bara allt. De bara drog förbi så här. Här kommer något. Ser du? Ja. En liten mört igen. Ja, nu är det tillbaka. Det, det går lite mört fram och tillbaka som bara åker förbi. Borde gäddorna tycka om att åka runt? Ja, men jag menar det. Gäddorna borde ju älska att... Oh, jävlar! Vad var det? Det är skitstor! Oh, det är läskigt där. Kommer tillbaka. Ser du?
Vad är det, gädda? En stor abborre typ? Jag tror en sutare. Vet sutare? Du varför? För att stjärtspolen där är väldigt bred. Ja, bred och stor. Ja, jättebred stjärtspolen liksom, och värsta padden som fena. Skämtar du? Sutare? Jag trodde inte det. Där. Man blir ju rädd när man har stor fisk, ja, ja. När man har varit van vid mörtar. Shit. Ja, det var en mörk som simmade nära linsen. Det ser jag så. Våra reaktioner, men man blir ju så. Ja, jag vet. Alltså, det här är som julafton för mig. Mm. Det här är verkligen, det är kul alltså. Helt sjukt. En mört, en singelmört. Mm. Fast på en dubbelmört nu då också. Ganska lugnt nu. Där, en till! Sutare, en till. Oj, det där är en sutare. Alltså varför är det grisar? Skämtar du eller? Jo, men de är vet att komma. Det känns som att de är så här, försöker tisa oss lite. Ja men typ, men de går inte. Jag trodde att sutarna gick liksom mycket botten. På botten och höll på, men den här sutan pelagiska går ju, ja men den går ju typ en meter upp ju. Oh, borrar. Två borrar. Fyra. Det är såna här, exakt såna här som kommer när man känner, oj jag hade tugg, och ett till. Då är det de här som är på nibbad liksom. Ja, vad kommer man hålla på med? Där var en liten abborre till. Men så sjukt, för först var det en som mörtar, sen var det sutar och grejer, och nu är det abborrar liksom. Men vad hände här? Vad? Jaha, det är jag. Jag trodde det var en fisk som gick in i nekrosbladet. Är det du som är och det är jag som fiskar. Jag som fiskar och fastnar i nekrosbladet. Nedden va? Ja, Ned. Oh! Stor jäkel! Alltså jag pallar inte. De kommer närmare och närmare, tänk på det. Ja. Varje gång så kommer det sutare närmare och närmare kameran. En till sutare. Nej, men jäklar, du, det är ingen liten sutare. Ingen liten sutare. Oh, där! Bättre borre alltså. Det är ju bättre än de har sett. Det är inte kilosborre liksom, men den är mycket större än de andra jättesmå borrarna som vi såg nyss. Ja, men kanske något hekto. Smört. Alltså vad gör du? Det var mycket fisk. Det här är verkligen så, en dag i en fisks liv. Alltså, vad gör du? Kolla, vad håller de på med? Alltså, de bara kör runt och grejer där. Men vad mycket mört. Helt sjukt. Det är ju bara tjockt med roach här. Det är bra. Bra för sjön. Ja, det är bra bait alltså. Bra betesfisk. Oj, oj, oj. Kolla. Han typ... Han spyrde ut någonting. Han tyckte inte var gött. Och de andra går och checkar upp hans spya, ser du? De är inte smarta. Så sa du? De har checkat upp det. Kolla. Han bara spyrde. Och de bara... Oh, jäklar! Oj! Du är close på abborren! Oj, kolla! Den är såhär, den kollar in på oss. Ja, ja, ja. Sen bara, shit! Den där, oh my god! Den har jag inte få. Varför kommer inte min Ned här nu? Ja, den är nyfiken. Var är min Ned alltså? Ja. Den är en ny bild ju. Ja. Jag vred lite på kameran ifall det skulle liksom ha kommit snett och filmat dåligt. Så jag tänkte, ja, men jag lyfter lite och sänker igen. Nu tror jag att den ligger dock mot bron, nu kanten. Nu filmar åt andra hållet tror jag. Ja, ungefär ett halvt varv vridet. Ja, men typ mot brokanten, för där låg ju en massa stenar ju. Ja. Det är sarv! En sarv! Oh my god, det är en ny art! Ja, vi har sett leja, mört, abborre, sarv, sute. Vi har sett fem arter på bara... Första GoPro'n på det här stället. Det är helt sjukt ju. Det är det faktiskt. Kolla det här, de har knallröda fenor ju. Jag ser det. För de är inte lika vanliga som typ mörtar eller? Nej. Alltså kolla på botten. Ja, ja, ja. Det är så mycket fisk. Och de bara... De chillar ju runt nekrosorna där ju. Alltså det är helt galet. Alltså verkligen runt typ den där lite större nekrosan. Ja, nu tar vi upp den igen. Ja. Oj, kolla vad fisk det är. Det är helt sjukt. Ner. Här var det ju massa gräs ju. Ja. Ohett alltså. Ja, men det här var ju då på andra sidan bron ju. Ja, det var det. Mm. Precis. Det ser lite annat oj, ut. Vad var det? Såg alltså, du? Oh my god. Såg du vad som hände? Ja. Den är... Oh! Man ser hela ansiktet och allting. Ja, jäklar vad cool den är alltså. Oh my god. Sutare. Stor sutare. De är sjukt fina alltså. Och mäktig den är alltså. Ja, den är helt... Den var... Alltså så här... Såg du? Anna, det var här när jag provade dropshot ju. Det gick bort men shit. Kolla. Vänta. Okej, där är jiggen och där kommer en abborre. Ja, kolla. Där kommer jiggen. Ser du borren?
Oh my god, vad sjukt. Nej, han sket fullständigt. Han kom tillbaka. Hade du hugg? Ja, du nej, hade. Ja, men jag för mig hade något pill där. Alltså, jag för mig hade något pill, men den tar. Kolla, den är intresserad, alltså. Busen. Så här, alltså, när jag kör dropshot här. Och kolla, direkt kommer ju borrarna ju. Nej, det är mört, eller? Ja, nej, det är en borre där. Ja. Ja, men mörtan är också lite nyfiken. Ja, det är han. Bara... Monkey var ju på mört, alltså, varför inte? Mm. Där tar jag upp GoPro. Ja. Ja, det var bron levererade. Vägbron levererade så mycket jag säger. Ja, ja. Ja, det var häftigt alltså. Mm. Oj, oj, oj. Mycket fisk. Nu ska vi kolla träbron här. Den gamla träbron i Jönköpings stad. Det här är jag lite spänd på. Ja, det här så skulle det tydligen finnas arter som jag typ aldrig har hört om. En art, jag, vad hette den? Nissegrå. Nej, nissöga. Ja, nissöga. Nissöga ska aldrig finnas på det här stället. Mm. Det är ju helt galet. Så om det är någon som vet något om nissöga så skriv det i kommentarerna. Det var kul att veta. Alltså, kan man fiska den? Hur stor blir den liksom? Oj, vad är det? Men vad är det där? Det här är när vi sänker ner kameran. Stock? En typ stor stubbe eller någonting. Kallar man en liten vase där? Jag vet inte. Vad sjukt. En där grisstubbe ju. Nu ser jag hett ut. Men gud, men sunkigt. Du. Sumpigt. Men du, vi kände ju att det var sunk när vi sänkte ner. Men så det här är ju som ett lager sump ju. Oj, jäklar. Kolla vad du bösar upp. Ja, som fan. Men vad ser... fasen. Ser du? Vet du vad, det ser ut som, du heter alltså dimma. Du vet så här, spöklik ja. Dimma, förstår du? Vad sjukt, för att när man snabbspolar lite så är det som att det är som, ja, exakt som en dimma på botten. Det ser som rök ja. Som alltså, åker förbi. Det är så här party där nere, massa rökkällor och sånt. Och dessutom ganska strömt, alltså man ser gräset. Ja. Men ingen fisk alltså. Ingen länge. Fisk alltså. Det är tomt ju, eller? Men... Jo, där! Nej! Det är fisk! Det är fan stora borrar! Det är stora borrar! Det där är större än typ vad vi ja, har ja, sett ja. Nu, eller det är det största vi har sett. Ej, de där ser feta ut alltså. Men hallå! Skämtar du? Det är svårt att se för de är långt bort, men fyra fina borrar alltså. Där! Mört, nu, va? Alltså, var först så bara, här var ingenting, och sen kommer det fina borrar och mört. Kommer vi till den andra kameran då? Mm. GoPro 8 på dubbelmontaget här, får vi se. Nej, det är rök också. Åh, rök igen. Oj! Du har fisk, va? Där! Nej, det är ett bubblor. Det är kolsyra i vattnet också. Ja. Åh, ja. Oh, oh, kolla, ja. Kolla, kolla. Ja, ja, ja. Tre stycken. Tre stycken radapar bara där förbi där. Och gulliga med som så här hänger ihop liksom, tre musketörerna typ. Åh, oh, men oh. Så du fet den var eller? Ja. Så den magen. Alltså det var fet. Det var typ en fotbollsmage, alltså du vet. Jäklar. Ser du buken? Oh my god, det där var ingen liten abborre. Nej, nej, man ser den länge med i det sumpvattnet. Det är en stor jäkel. Ja, det här var, det här stället, det här förvånade. Det här förvånade. Över förväntan. Oh ja. Ja. Oh! Kolla, alltså, jag orkar inte mer. Nu har han kommit, ser du nacken på den? Men vad i... Men de åker så högt ja. Upp också i vattnet. Ja, det gör de. Alltså, de... Nej, vi får börja köra popper alltså. Typ. Vi kör popper. Ja. Jäklar. Nu ska vi köra på bryggmaterialet. Mm. När vi släpper ner under brygga. Och här var ju vattnet betydligt mörkare och rödare. Och lite rostigt. Typ. Lite rostigt, men ja. Det behöver ju inte betyda att det är mindre fisk här. Det vet man ju aldrig. Ja, kolla, det är helt annat vatten. Ja, det är helt rött ja. Här. Men häftigt. Ja, mycket hummus där. Så här. Okej, nu är vi på nytt vatten. Jag fick så här, blev nervös helt plötsligt. Men nu vet man inte. Nej. Här vet man inte vad man, det kan vara. Man blev bortskämd på det andra vattnet. Ja, men lite. Där! Vad är det? Spöke? Nej, det var mört. Lite svårt att artbestämma i det här vattnet ändå, ska jag säga. Det är mycket mört och mycket fisk, men det är mycket bait här, mycket bait. Alltså grejen är, för våran och för alltså, allas skull, hoppas jag att man inte ser någon stor grisgädda här, för här är ju en badplats. Ja, alltså skulle dyka upp en stor gädda här. Aldrig skulle bada i mer mitt liv från en badbrygga. Är det en borre? Lite söt borre. Nej, jag känner samma sak. Skulle det vara en alltså skulle glida fram en stor gädda så precis. Alltså, man hade ju bara nej. Nej, jag hade sagt nej tack. Det händer ju att folk blir bitna liksom. Så, jättevanligt. Usch, ja, så vanligt är det inte. Där uppe var något. Kommer ju ytan då? Mm. Ja, högt upp. Det är de man ser som jag ser små ringar på ytan. Oj! Vet du vad det är?
det är vi med båten. Jag bara, oh shit, det är världens största gädda glider in. Jag visste så, bara, nu hoppas vi. Jag sa, nu hoppas vi glider, vi kommer se oss här vid kameran nu. Shit. Men nu kommer vi typ åka över kameran här med båten. Man kommer se värsta skuggarna. Var det vid andra kameran som det var mest, som hade mest katt? Mm. Ingen mycket nu. Värsta close-upen! Och kolla! Jag trodde det var en stor fisk först. Det är lurigt innan man ser hur långt från linsen den är. Är den stor, är den liten? Så man reagerar ju lite. Flyga stolen här typ. Ja. Första kameran på bryggan. Mm. Går vi till andra kameran, här, dubbelmontaget. Och här har vi lite mäsk också då, så här tror jag verkligen att det här kan vara andra bullar här. Mm. Om man tittar liksom nu längst ner på botten här, att det är rester av mäsk ju. Ser du det? Ja, lite vita prickar. Kolla på botten! De kommer här. Undrar om de går då och äter kanske lite på mäsket då. Säkert. Kolla, hur det gör de? Och det ser det hela tiden. Kolla hur mycket det är. Det är tjockt vad mäsket gör. Det är mycket som helst. Det är sjukt ju. Och de bara simmar runt. Det är som ett så här mål med mörkt. Grejen är att det här är ju tack vare mäsket. För tänk de andra vi har sett, de har inte gått så här på botten. Nej, alla nej. De här är ju på botten liksom. Där vi inte hade mäsket, där de är i mitten av vattnet. Men du ser att de går och betar mörkt. Det är betmört som heter. Oh my god, det ser helt sjukt ut. Det ser ut som kossor. Alltså kolla! Minikossor går och betar på botten här. Typ. Här händer någonting. Nej. Ser du vad jag ser? Ser du? Nej, men sluta. Jag är... All mörkt försvann. Den vill ju inte. Den gick för högt. Oh shit. Det är pajt. Oh my god. Det är inte så att liten. Att den teasar oss så här. Nu kommer inte jag bada nu med. Nej, den var ju precis vid bryggan. Yes, vid stegen typ. Den liksom, man såg att den hade ett par tår i truten så här som stack ut det. Typ. Åh, vad stört. Det var en jädda ändå. Hur, alltså att vi bara såg fenorna, det är helt sjukt. De fortsätter beta, de slutar liksom inte. Nej, de slutar aldrig beta. Det är bara bete på bete. Men här, jo, här slutar de beta. Undrar vad det är, du, då kan det vara en gädda på gång här. Som är någonstans. Ja, det måste det typ vara. Fan, annars kan de inte bara... Åh, oh, jävlar! Ben! Det är ben! Men gud! Jag trodde det var en gädda som var på gång. Jag blev livrädd. Alltså. Det är alltså någon som har hoppat i. På badbryggan. Men gud vad sjukt. De är inte så kameran. Oh my god. Nej. Åh gud. Allt bara försvann. Jag tänkte nu är det. Och nu börjar bösa upp som fan. Det är gädda på gång nu. Så bara nej, ben. Två fötter. Så du har alltså fyra arter här nu. Vi har människa, mört, abborre och gädda. Ja. Åh! Såg du den högg mot mörten? Gäddattack! Oh my god! Yes! Det är... Oh shit! Men att den är där precis efter han har badat. Jag orkar inte med mitt liv. Oh my god! Han är typ på jakt efter... Ja! Han äter tår! Han äter tår! Oh my god, jag pallar inte mer nu. Jag pallar inte mer. Jag hoppar i bada och efter bara kommer gädda. Kolla! Jag kommer aldrig bada med en badplats igen. Gäddan kom efter. Det där är ju sjukt ju. Jag måste ändå säga, det här var långt över våra förväntningar. Vi såg så många olika arter, så många stora fiskar på de här ställena när vi sänkte ner kameran. Om ni tycker att det här var spännande, kommentera här nere i vilken typ av vatten eller ställe ska vi lägga ner kameran nästa gång. Och tycker ni att det här var en rolig video, så se till att prenumerera och gilla den här videon, så ses vi nästa gång. Det gör vi. Ha det bra! Hej! Hej!